eller som det var. Så du gjorde en sån, eller vi, det var jag som gjorde. Jag gjorde alla låtar. Så ni ska inte behöva ta på er det här. Men jag kanske ska berätta, ni kanske hörde att de här som är med mig, det här är ju Martin Sundman. Vi är väl släkt på något vis. Och jag är även släkt med Johan Eriksson. Vi är väl släkt med alla. Ja, och Erik Häckare, han jobbar jag med, mer än så inte. Men det är fulla bypojkar. Är du med? Nu har dagen nått sitt slut. Jag kryper trött ner i min säng. Drömmer drömmar om och om igen. Jag står ute på en äng. Jag gjorde inte allt jag tänkt. Jag gjorde inte allt jag sa. Men dagen bjöd på lust och liv. Och inte bara en massa skar. En dag, ett år, ett liv. Känns nästan samma sak. Kanske ska en helg. Kan man inte bara slinka in. Nu då ska allt gå ifrån punkt till punkt. Får inte bryta sin rutin. Missat några dagar. Tiden läker alla sår. För tiden går ju allt för fort. Jag kan ha glömt några svar. Och det blir vår och det blir höst. Där är med kyla, regn och vind. Däremellan händer allt. För dagarna de flyr förbi. Ska hinna vara